Och vi är tillbaka på sommartemperaturer 20-25 grader och chans till en hel del sol. Det är så himla underbart. Tack snälla för de här väderprognoserna. Ja, du förtjänar en kram och flera. Det här är ju det bästa. Vad roligt. Kolla, en sån meteorolog vill vi ha. Världens bästa Sofia. Tillbaka till det som händer i Nyhetsmorgon. Tack så mycket Sofia. Tack. Ja, och